din joggen, den här terminen. Vi ska ha det jättekul här. Nu tar vi Track ID. Jag är Track ID. Den här låten är bäst. Lyssna. Allting kommer lösas och bli bättre igen. Om du har pengar i fickan eller lite sinar. Kunde ni namnet på den artisten, så gå in på Donken och gissa. Woho! Och nu är det dags för våra filmexperter. Nu är det fortfarande okej om man vill skicka in frågor till Fråga Film. Fråga på. Och nu är det dags för vår nya tävling. Hej, jag heter Elsa. Hej, jag heter Denja. Vi ska ha en tävling som heter Gissa flaggan. Det här är huvudkorridoren med alla skåp och sånt. På Nova finns det Åtholm av en anledning. Det här är kafeterian där man kan sitta och spela kort eller äta. Nu har kören premiär första gången i år. Och de har samlats. Så här sitter skåpet på Nova. Kanske ut. Det gör du med skåpen. Vi sitter i väntrummet för att få ha en intervju med kören på Nova. Hej, det är vi som har hand om kärlekssidan. Ställ alla frågor till oss om du har kärlek eller kompisproblem. Puss och kram! Hej Asra, hur känns det att vara kär? Jag vet inte riktigt, det är en svår fråga. Helt underbart och fjärilar i magen och allting. Kan vi gå till nästa fråga? Har du varit kär någon gång? Ja, massor med gånger. Är du kär nu? Nej. Vem är du kär i så fall? Fast det var, ja, det är en dålig fråga. Vem är du kär i så fall? Jag är ju inte kär. Hur ska jag vara? Har du en pojkvän eller flickvän? Nej, men jag har haft. Okej. Okay. Tack så jättemycket för intervjun. Hej Emil. Vi kommer från Jokka. Vi ska fråga dig lite frågor. Vad känns det vara kär? Perit. Har du varit kär någon gång? Ja. Är du kär nu? Nej. Har du en pojkvän eller flickvän? Eller har du haft det? Jag har haft, men inte nu. Tack så jättemycket för intervjun. Hur känns det att vara kär? Det känns spännande och det pirrar lite i magen kanske. Och man blir oftast väldigt glad när man är kär. Mm. Har du varit kär? Ja, det har jag. Är du kär nu? Ja, kanske inte riktigt kär, men jag har någon som jag tycker väldigt mycket om. Vem är det? Han. Vem det är? Ja, han heter Mats. Då har du alltså en pojkvän eller flickvän? Ja, det har jag. Tack så jättemycket. Ja, okej. Varsågod. Hej, vi är systrarna Ju. Och vi kommer hjälpa er att svara på frågor som ni skickar till oss på Who knows, you knows. Skriv din fråga och vi svarar direkt. Och vi kommer klara det. Hej, det är vi som har hand om gissa läraren. Och det är faktiskt två till, fast de kommer till nästa Joggen TV. Mm. Hello. Hello. Det var slut för Joggen för denna veckan. Vi syns nästa vecka. Då ska vi hålla på med olika saker. Hej då. Hej. Hej. Jag hörde att du hade slagit rekordet, skolrekordet. Ja. Hur högt var det? Jag hoppade 1,45. Mm. Var det många människor omkring? Ja, rätt så. Hur kändes det när du klarade det? Bra. Tror du att du kunde ha gjort lite mer? Bättre. Kanske. Mm. Men... du var väl lite glad över ditt hopp? Ja. Vad var ditt förra rekord? 1,44. Mm. Så du gjorde det i friluft? Ja. Okej. Tack för att jag fick intervjua dig. Ja, tack.
satt ju